Halloj, hej, Magnus heter jag och är lärare i solosång här på Kulturskolan. Tillsammans med mina kollegor här. Mikaela. Helena. Mårten. Och här kan du få jobba med din egen sångröst en gång i veckan. Och till exempel träna på att utveckla rösten genom sångövningar. Jobba med olika genrer, med låtar som du kan vara med och välja själv. Jobba med ditt uttryck i sången. Vad handlar den här låten om? Hur vill du bäst uttrycka den här låten som du gillar att sjunga? Och innan vi slutar så kan du titta på några klipp från en konsert vi gjorde på Grand här tidigare höstas. Vi ses! Hej då! Hej då! Just in it thinking of your kiss.